Veckans avsnitt presenteras av Hult Säteri. För mer information se www.hultsateri.se. Och välkommen till avsnitt 10. Hejsan, hejsan. Jaha, vet du vart vi sitter idag? Nej. Nej. Sabbatsberg, ungdomsgård och dess missionshus här strax bakom. Här inne är det dels 7-Eleven, ungdomsgård på lördagar under vår- och höstsäsong. Söndagsskola, missionshus bland annat. Och en väldigt populär Lucia-aktion i slutet på året som lockar de flesta människor i bygden. Så då vet du vart vi är. Yes. Nu har jag full koll. Nu ska vi låta ut den här då. Äntligen. Ja, coolt! Och Tyskland vann. Det var två personer som hade koll på det. De har dåligt. Du där i din hand. Yes. Och om du rör runt lite där så det inte blir något fel. Så ska vi se vem vi drar till sist då. Och vi kan säga att många hade Brasilien, en hel del Holland. Och sen var det lite ströröster, men två personer hade Tyskland. Jag tar den som inte vinner, eller? Så öppnar du den som vinner, eller? Jo, du öppnar vinnaren. Ska jag öppna vinnaren? Jaha. Ja, spännande. Så får du hålla upp här för kameran. Ja då. Jättefint knutet förresten. Måste jag säga. Kommer en fanfar till här nu då? Dun, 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 dun. Och det är Pia Österman. Oj. Här kommer bollen. Och den kommer väl hem till dig på en gång direkt va? Vi gör så. Vi kör. Varsågod. Grattis. Jaha. Och veckans avsnitt skulle handla här, jubileumsavsnittet. Ja, det är det. Tionde. Mm. Skulle handla om, vadå? Fika. Fika, ja. Yes. Så var det, ja. Betygssättning på våra sommarkaféer. Och vi börjar, vart då? Du får välja. Vi drar till Gäle, tycker jag. Vi drar till Gäle. Ja. Jag har hört att det ska vara gott kaffe. Okej, okay, gott kaffe i Gäle. Då börjar vi Gäle. Får ni titta här. Jaha, hej. Hej. Vill du ställa ett litet rödbak? En kaffe och en saft. Så. Varsågod, smaka en måltid. Ja, tack så mycket. Faktiskt riktigt gott kaffe måste jag säga. Jag hade inte väntat mig att det skulle vara så här gott. Det var starkt och fint och jag gillar det. Så jag tycker en femma. Fem poäng. Saften får en trea. Brödfatet får en fyra av fem. Ska jag ge då poäng för omgivningen så blir det inget annat än fem stycken klapper självklart. Så totalt måste det bli då 5 för kaffet, 3 för saften, 4 för brödfatet och 5 för bygden. Det var väl det sista jag räknade, 17 klapper här. Det skulle bli intressant att se nu när vi får ner till Ervalla och kolla hur många klapper det blir där. Ja, hej, tack. Vi skulle vilja beställa en kaffe, en saftglas och en sån här brödfat, en bulle, en kaka, en sån här kakakladd kaka. Kommer jag med det snart? Det går bra. Varsågoda. Ja, tack så mycket. Smaka måltid. Ja, tackar. Kaffe till Niklas. Tack. Saft till Filip. Jag är mer drömsk och sitter och drömmer om Bo Widerberg. Ja, ja, nästan lika gott kaffe som Gäle, men det saknas lite stunds i det, så det blir en 4. Saften får 2 poäng.
här får ju också en femma såklart. Det är ju fortfarande kvar i bygden. Och här har vi svunnen tid från gårdarna som har stått här i Sjöboda, Lusvalla, Kvarnfallet, Skogsberg. Så då är det dags att sammanfatta dagens fika Irvana. Och det blir då 4 för kaffet. Det blir ju 5 för brödfatet. En 2 för saften. Och en 5 för omgivningen. Så att min matematik gav det till 16 poäng. Så att Gälle vinner med 17-16 denna olidligt spännande fikakamp. Åh, vad gott det var. Ja, finemang. Ny vecka. Yes. Är det din tur eller är det min tur? Vart ska vi ta vägen nu då? Det är nog din tur. Då kör jag. Ja. Det är snällt, vi kör lite varannan gång kanske. Mm. Ja, kan vi göra. Men då har vi fått tips om att vi ska kunna besöka Hordahult och dess historia. Ja, jag ser fram emot en riktigt historisk, ett historiskt äventyr. Ja, det var det som vi hade från avsnitt 3 va? Var det senast när det var järnvägen. Så nu tar vi hur Hordahult kom till. Ja, det blir spännande. Och tills dess så sola försiktigt. Så vad är syftet idag då, att vara just här? Vad är det för bilder du har? Idag är det fikabilder. För det är, vi hade en idé att vi skulle betygsätta de olika fiken som finns här omkring.